Jag kär som en drake i ditt hjärta. Fatta läget va? Det var ju när jag nyss hade startat min YouTube-kanal. Och jag tänkte så, när man har en YouTube-kanal måste man ha några klipp också. Och jag kände att, ja visst, jag hade producerat liksom några så här komedivideos när jag spelade tv-spel, men inte så mycket mer. Så jag gick in och kollade då på hårddisken som vi hade. Och då vet jag ju att farsan tyckte att den här då rappvideon när vi står och ja, rappar liksom i Mörbergsskogen, den var ju lite rolig, så jag lade upp den. Och så tänkte jag att jag vill inte att folk ska se den, så jag skriver rap song. Det är en sån titel, så att om man söker på det får man bara Eminem eller 50 Cent, så ingen kommer hitta videon. Men så blev det ju inte. Jag tjej, du är kille, och nu är jag inte gay. Jag kille, du är tjej, det gör mig inte gay. Men problemet var ju att jag helt enkelt fuckade upp första versen där. Det är därför jag ser så himla förvirrad ut under hela inspelningen, tror jag. Det märker man i videon också. Oskar gör en grej när han blir nervös. Då tar han sig på naveln typ. Det har jag märkt nu också. Alltså, han står ju så och pillar sig i naveln liksom, genom tröjan. Han står så. Och sen bara, så kör det igång. Ja, och pillar från start så bara. Ja, jag sa fel, men skitsamma, jag kör ändå. Och sen har jag försökt prata med Anton. Vad är det egentligen du sjunger eller rappar? Han har fortfarande ingen aning var det kommer ifrån. Nu tar Anton över! Yeah baby, bad baby sees! Jag är ingen hörna, men jag är en kycklingpej! Bra, han kommer fram! Hur är man kär som en drake då? Oj, det här är lite kul. Jag tog inspiration från Shrek. Och kär som en drake, om man har sett Shrek, du vet, åsnan och draken. Men i efterhand så har jag försökt göra någon bortförklaring för att verka lite mer djup eller pretentiös. Mm. Att kärleken... Jag tror du inte tänkte så som... Nej, det var Shrek jag tänkte på, men om man ska klippa bort det här och så ska jag leka pretentiös, då är det, skulle man säga att när min kärlek är så pass stor så behövs en drake för att rymma all kärlek eller något sånt där. Men nej, så var det inte. Det var Shrek jag fick inspiration ifrån.